Tjena Marcus-Nyman och välkomna till ett nytt 90-avsnitt. Sist så visar Marcus och Smurre sina nya kontor till Adamde. Och han blir speciellt imponerad av Marcus konstverk, jag lovar. Och till sist så kollar vi in Toffes nya och gigantiska förråd. Vad som händer härnäst får vi se nu. Men nu när du har sett alla de här grejerna, kommer du ta och anpassa ditt bygge mer efter tavlor? Ja, jag har faktiskt funderat på det också. Man börjar räkna chans och grejer. Ja, exakt. Så typ den här liksom, bara, ah, men vi kanske skulle dragit ut muren lite här, så hade den varit precis i mitten liksom. Mm. Eller att typ, ja, pyramiden hade du kunnat bygga lite längre ner och till vänster, så hade det liksom passat in perfekt på tavlan liksom. Jo, det har stört mig. Det är därför jag har vridit runt på den här pyramidtavlan så in i helsike. För egentligen så ska det ju vara mycket, mycket mer vatten på höger sidan. Ja, men ungefär, ja, den var ungefär som urbefolkningsbyn. Ja. Och jag bara, nej, det ser för jävligt ut när den låg så. Urbefolkningsbyn kan jag ändå köpa att den är lite offset, för man fattar att den liksom... Ja, den går ju efter en ö liksom. Det är svårare att flytta en ö än vad det är att flytta en pyramid. Ja, men när pyramiden låg så där snett, det såg bara retarded ut. Så det, bara, nej, jag kan inte ha det så. Jag måste vrida runt den. Så jag har fått flytta allting liksom och trixa och runa. Men ett sätt, om du skaffar ett rum för detta sen, då borde du nästan ha så här en extra rand runt med tavlor också, för att då ser det mer i mitten ut än vad du gör om du har precis för slutet. Ja, på de riktigt stora, ja. Ja, exakt. Och sen kommer du bygga en större pyramid fram till det. Jag menar, du har ju ganska mycket sten, så... Ja, mer sten. Bygger den av clean stone istället. Ja, det kommer jag definitivt ha råd med. Men då ska jag bygga en extra platt, om man säger, så att den blir mycket, mycket bredare i basen. Ja, så att den blir skitbred. Ja. Om du gör den plattare ett steg, då kommer, alltså om du kör två block och sen upp, två block upp, då kommer det bli åtminstone, alltså fyra gånger större än detta. Fyra sådana här. Ja, exakt. Och man kan bygga den med slabs kanske, så får du den liksom att bli smooth. Oh! Ja, det är fan sant. Det där blir nog ganska grymt. Ej. Ja, ny pyramid kommer ju någon gång. Ja, nej, men då har jag kollat in det här stället och klagat nog för idag. Ja, då, kul att du kom hit och hade positiv feedback och så. Ja, exakt. Väldigt positiv feedback. Jag kan faktiskt dra någon positiv feedback. Från det här hållet så ser det här stället jävligt grymt ut. Mm, the entrance. Ja, jag gillar också hur tom själva ingången ser ut när man står utanför också. Alltså, man ser ju själva formen att det är en ingång. Men ändå är det inga dekorationer alls, vilket kommer säkert komma också. Men just nu, det ser så skräckinjagande när man är där uppe och ser en så stor ingång som inte har någonting. Bara ett jäkla hål liksom. Ja, exakt. Men det ser jävligt gött ut när det bara glider choklad ner så här. Ja, det ser som glass ju. Ja, chokladglass. Ja. Utan nougat, mörk choklad, lite kakao. Du borde ha att när man klickar på den här tavlan, då tummer den det liksom. Så bara... Och så går det ner i avloppet. Ja, bara... oh, det är så jävla kul. Spolar med kistan liksom. Varför skulle man ju verkligen höra liksom hur alla redstone prylar där bakom, bara pistons och knappar och skit, bara suger ut skiten liksom. Ja, jag får väl börja lagra skiten på väggarna om inte annat, i värsta fall. Ja, det får du lösa själv. Hejdå. Adios. Det är ett sandslott. Hej Marcus, välkommen Pandas lilla hydda. Hur är detta viktigare än kärnkraftverket? Nej, men kolla här. Jag har installerat två stycken stolar. En till mig och en till mig. Du har närmat oss. Och så har jag kommit på en fönsterteknik här. Och det är väldigt avancerat. Det är kärnkraftsteknik det här. Och sen ser du också hur väggarna är högre på den här sidan. Ja. Det är... Alltså, helt designval. För att det är inte alls så att fönstren var tvungna att vara den höjden för att det inte skulle se dumt ut. Ja, och det var inte alls så att jag snodde din sand för att göra detta slottet. Och i alla fall, nu kan vi gå tillbaka till kärnkraftverket. Ja, okej. Okay. Så det här var viktigare än hela kärnkraftverket. Och det använde högre teknologi än vad det andra gjorde. Det här är ju kärnfysik.
på hög nivå. Hur kan det här blocket sväva? Hur kan den här lilla, alltså hur kan det lilla lufttrycket ovanför mattan få detta block att sväva? Ja. Ja, alltså det är ju frågan, märkligt, men ja, det är ju magiskt ju. Ja, nu hoppar vi in på det andra stället, vi designar den jävla skiten. Så, nu har jag lagt in båtar här. Jag tar aldrig en båt minst. Fint. Och sen är det faktiskt kanske inte många som vet det, men det är faktiskt en papperskorg i de här, så jag kan bara slänga i de här i rabatterna och det kommer inte som papperskorg. Jo, men du, varför har du inte ett påfyllningssystem i de här lådorna då? Det var mestare bara för att vi orkar inte. Orkar inte. Fast det finns inte plats för det heller. Nej, alltså det är inte fint att ha en grej där bak som bara tar bort det. I så fall ska det vara en skylkebox typ hela tiden som man inte kan se bak sen. Men kolla här i. Där i är det ju papperskorg. Mm. Så att, eller jag vet inte, just den kanske det, men de här i alla fall. Kastar du ner här, då kommer det till ett system här under som plockar upp allt skräp. Jag har sett någonting om det här. Men vart tar det vägen då? Ja, det går ju ner ett system här under. Vi kan kolla vad som har hamnat i grejen. Folk kanske har tappat sina diamanter och allting där nu. Världens treasure chest. Ja, exakt. Det är så kul. Okej, så vi har de här två sorteringarna. Så det är här nere. Många har tappat enderpärlor. Oh, och så där är vi kyckling. Det är vagnar och biff. Jag kan bara ta och leva när jag bara folk strävt. Kan du ta bara guld ner hit? Nej. Det är lite sån här Bockarna Brus fast 90GQ-style. Ja, alltså det här är värsta så här, vad heter det? Typ att vi är pirater i nutid. Typ. Att det är så här, vi tjänar på någonting som ingen märker av. Ja. För det är verkligen så ingen vet typ att det här systemet ens existerar. Jag har visat det i en video, sure, men det är inte många på 90EQ som kollar mina videos. Så ja. det kan vara liksom att folk bara går där, råkar tappa sin bästa ficka ner i sorteringssystemet, tror att den är borta och sen hittar vi den och snor den. Det är värsta scammen alltså. Jävlar. Men vad är alla de här grillsystemen och där? Vad är... Jag vet inte. Det är någon som håller på att elda då. Jag fan, här är det värsta trappan. Och... Alltså det här systemet har inte jag byggt. Det här har faktiskt Smurre och Dingo byggt. Så det var de som var, de var ju vägverket. Och de ville ju, det här är nere tre gamla stället by the way. Tre gamla lobbyn. Aha. Och det finns också en väg här borta ner till gamla lobbyn också här. Här är faktiskt den riktiga vägen ner till gamla lobbyn. Så där är vägen ut. Så, där borta är vägen ut ur Nedder på den gamla vägen. Och här är den riktiga gamla vägen. Oh, den här känner jag ju igen. Ja, kan springa ner så kommer du känna igen mer och mer. Oh, vad coolt att det liksom bara är typ övergrävt eller sådär. Ja, exakt. Lite halvtrasigt är det nog så. Oh. Jag förstår inte hur det blir så här. Det är alltid typ, varje gång det är någonting som begravs eller någonting, då är det alltid trasigt. Vem är det som har gått hit och bara slått sönder utan anledning? De måste ha någon tanke med det liksom. Vad hände? Ja, jag behövde ha lite slabs just nu. Bara, ja men typ, det är väl typ så att det är hälften av trapporna är kvar liksom. Vem fan har slått sönder hälften av en trappa? Både upp Nej. Och ner liksom. Nej, det är fan sjukt. Ja. Här var gamla portalen typ. Ja, exakt. Den var in bara i väggen här. Liksom. Ja. Och just då, genvägen till End var ju här borta, ja. Den här gick ju alltid. Gick du alltid den här? Ja. Ah. Det är gamla. Vart är det här då? Det här är ju under den andra vägen nu. Ja, men vad är den här vägen? Det är till Dannes projekt, tror jag. Och är det här vägen till hans under... Eller det här, Nej, det här är ett annat projekt som han aldrig gjorde klart. Jag tror det är det i alla fall. Vänta, jag tror att... Mm-hmm. Nej, vänta, det projektet är nog här. Ja, du. Här är det projektet han gjorde. Jaha. Det här stället tror jag vi aldrig visar heller. Snacka om att det finns massa kryphål och grejer. Ja. Ja, då kan vi ta och booma igen här, för jag tror man kan gå ut åt den hållet. Men här ser det ut som att någon har rangrävt ut. Eller är det ute i året? Aj, jävla gräshoppa. Gräshoppa? Ja, här.
Här kan man komma ut den här vägen igen. Jäklar alltså. Det är labyrinter där alltså. Men ja, det är det här som är så att de var ju tvungna att ha ett sätt hur man kunde komma ner till den gamla igen liksom. Ifall det var någon som känner du att du har kommit någonstans i utvecklingen när det kommer till att kasta skräp eller? Ja. Här kan du bränna ditt skräp. Alltså det där är hela den där är en skam över hela kärnkraftverket liksom. Ja, men det här är typ 1.0. Ja, exakt. Det här är kärnkraftverket 1.0. Ja. Åh, fan. Ja, men det är ju skitkul att gå in och titta på såna gamla grejer. Att det liksom bevaras. Ja, det är så guldfarm. Jag hade en guldfarm här. Den är ju i bruk nu. Den är ner här. Men ja, det är sant. Man kan gå upp för att kolla på den mer noga. Men vadå ur bruk? Har du tagit sönder den? Nej, men saker är byggt i den. Ja, okej. Okay. Den var väldigt värdelös. Så jag brydde mig inte om den slut och så byggde folk saker i den. Jag vet inte vad det är här är faktiskt som är byggt här. Men någonting är ju byggt i den. Jag tror att det där är nog Jurassic Park-grejen. Parken som Dingo bygger. Alltså, hur mycket hemliga projekt har ni på den här servern? Nej, har du inte sett Jurassic Park igen? Det tror jag inte. Ja, men fan, då får du kolla här borta då. Häng med ni här igen. Vad fan? Om man går ut här, står det ut i Nether. Här, för det första tror jag hade... Nej. Okej, så här kunde man gå ut. Och så hade vi så här skjutare och grejer ifall det kom folk hit. Så att det här skulle vara så här Jurassic Park igen liksom. Och så var parken här borta. Så här står det. Du träder in på Dingo Airlines land. Vänd om. Och då var det Dingo som gjorde stora burar här och grejer. Jävlar, det var inte så här. Och då skulle det här efterlikna Jurassic Park. Skulle han ha så här fiender som var i burar. Och här är Dingo Airlines bunker. Fall man har fel. Endast anställda av Dingo Airlines ska komma in där. Ja, men exakt. Det här tror jag är det som är där inne. Ja. Admin. Och så hade de kontor och grejer. Så här är det här labbet. Du vet, i Jurassic Park. Ja. Åh, fan. Nej, det här har jag inte sett någonting av. Nej. Du skulle ju nästan hitta alla såna här gamla ställen. Även om det är ofärdiga projekt. Och bara gå förbi allting och titta runt. Här var experimentkammare. Gör rent grisar. Det var man skulle lägga gris där och spränga grisen. Så var det experiment liksom. Så skulle man gå vidare med fasen. Ja men jäklar. Så det är bombkammare liksom. Du ser att det är obsidian runt. Så det kan sprängas. Ja. Det ligger ju ändå mycket jobb här ändå. Ja, jo. Oh, jag tror jag smäller. Och sen är parkens ingång här. Jävlar. Det är farligt här. Ja, nu drar vi. Spring in för fan innan reptilerna kommer. Kul att öppna dörren när det gick och går bredvid. Nej, just det. Ja, men det här jag hade glömt bort den här hubben, att den såg ut så här. Ja, jo. Det var jävla länge sedan. Denna måste vi fixa. Ja, jag undrar också vad de menar med det. Den måste vi fixa. Ska det inte vara en sån där? Eller liksom... För det ser ju bra ut, eller vad? Ja, liksom, det känns som att det är lättare att byta ut det här blocket än att sätta upp en skylt. Ja, exakt. Och inte nog med det. Jag märkte att det var ett trasigt här. Ja. Och då fanns det i den här lådan, även fast det ska vara båtar här, så fanns det sten där. Så jag bara fixar den snabbt. Ja, men det kanske var samma... Ja, just det. Där var till, ja. Fan, jag hade det sånt förr. Vänta, la jag det i den här? Nej. Nej, jag la det i den här under. Oh. Den här är också trasig däremot. Det fanns sånt. Ja, men här fanns trappor och det andra. Okej, men då kan jag fixa allt upp. Då fixar vi den här först. Den här har ju varit trasig så länge. Jag förstår inte ens hur man lyckas slå... Nej, jag förstår inte heller det. Men visst, det är sånt. Det är typ... Det känns som att det är ungefär 20% av folk som spelar Minecraft går runt och slår på saker hela tiden så här liksom. Och liksom de personerna ibland råkar ha en pickaxe i handen och då råkar de slå sönder.
För det har jag märkt att det är många som gör. Ibland så här, i mina avsnitt så ser man typ folk bara, när de går så här, så bara går de så här, slår på allting liksom. Jag bara, wow. Liksom, kan ni bara sluta hålla händerna i styr liksom. Ja. Jag gillar att Androft här har också fått designen av alla andra. Ja. Såna här grejer. Ganska cool. Jag tror det är Jaftel som har kämpat rätt hårt. För jo, han har exakt. Ju sitt bygge häråt. Exakt, och han frågade till och med om han fick göra samma design. Och jag sa ja till det. Så att det... Mm. Ja, det är klart. Det skulle behövt samma design åt det här hållet och det här hållet också. Ja. I alla fall i början så att det ser fint ut i hubben här. Ja, precis. Men, jag tror det... Alltså, den här vägen bort har ju varit relativt inaktiv på spelare på ett bra tag. Det är ju egentligen bara jag som är här borta nu för din. Mm. Så... Jag tar bort den här skylten. Jag tycker det ser bra ut med den här. Ja, jag förstod inte heller riktigt vad det var. Så vi får se om skylten kommer fram igen så får vi läsa igen. Ja. Men här ser det ut faktiskt som att det ligger fel. Ja, för det ska vara en pil, va? Ja. Både den här sidan och den här sidan har ju som en trubbig pil. Ja. Ja, vi hade ju kunnat fixa det här direkt faktiskt. Och sen där. Och så har jag en sista jag måste ta och craft. Där, jag har den. Ja, du har den? Japp. Okej, då var det en sån pil. Ja, exakt. Då är det en sån pil att ta av. Så det måste vara någon som råkar slå sönder det här med och lagt tillbaka. Fast lagt tillbaka det fel. Det är inte rätt här heller. Eller, ja, det beror ju på hur man ser det. Ja, men det där ser bra ut ändå för att det är en extra lång sån här. Mm. Så det fungerar ju. En sån pil med topp. Ja, och det är ingenting i taket som är konstigt. Nej. Nej, nu ser det rätt ut överallt. Jag fixar det. Härligt. Då har vi gjort lite nytta idag också. Ja, skönt. Jo, fan vad gött. Ja, då är det dags att gå tillbaka till att inte göra någon nytta. Hej då. Ja, adios. Adios. Ja, nu är vi tillbaka från vad fan vi nu var tillbaka från. Vad som hände innan detta. Och ja, nu tänkte jag ta och berätta lite om vad som har hänt på förra fredagsstream. Ja, kanske inte blir förra när det här väl syns, men... På fredagsstream i alla fall. Istället för att spela in själva fredagsstreamen så tänkte jag att jag kör en liten bara historia om vad som har hänt. Så jag var hos Murre och vi började snacka massor. Och han vill ha en hiss i sitt ställe. Han vill köpa en hiss av mig. Och han är inte helt säker på att 5 stacks diamanter är rätt pris för det. Så han ska ta och tänka på det. Men under tiden vi satt och snackade om det så ville Jaftel ha en brevlåda från PostNord. Så jag ska helt enkelt ta och bygga en brevlåda. Men under tiden vi snackar brevlådor så vill Smurre få sin brevlåda uppdaterad, för han har den gamla versionen av brevlådan. Så vi helt enkelt kommer ta, eller jag kommer ta och bygga upp en brevlåda här till JFDL. Och det kommer bli en liten timelapse på det. Innan vi kör igång timelapsen så vill jag också bara säga att det är jävla massa grejer som ska byggas in rätt just nu. Jag håller på att snacka i chatten här med JFDL och Kräftan. Och oh shit, fan! Hur kan jag fan dö av det där? Tog du? Nej, jag kvävde sin fägg bara landa på tak med Elijah. I alla fall. Kräftan har också fått veta nu att man kan skaffa ett postsystem. Så han har också vilja köpa postsystem, vilket betyder 3 nya postsystem, en hiss. Och Kräftan har också ett nytt projekt där han ska bygga 2 hus. Så jag behöver också en plats för de 2 husen att kunna vara någonstans. Och jag får helt enkelt försöka hitta ut en plats här det kan vara. Så det kommer ju komma en jävla massa mer grejer. Sen kommer kärnkraftverket och liksom, vad är det? Museumet är också klart i princip snart. Så jävla, det kommer bli en jävla massa. Okej, nu kan vi köra timelapse.